När vi kommer till landningsområdet ska jag uppdatera er på vad som väntar idag. Efter en lång och mödosam resa har vi anlänt till det majestätiska Okefenokiträsket. Nej, nej, nej! Och jag har tagit med er hit idag för att visa det mest hemlighetsfulla i hela Okefenokiträsket. Varför är vi här nu igen? Försiktigt barn, det finns alligatorer här i träsket. Jag bryr mig inte om alligatorer, bara om den superstinkade blomman. Jag känner igen den rösten. Hörde du det? Tänk om vi hittar den här stinkande blomgrejen. Tittarna kommer älska det. Garu måste skaffa nya tväckskyltar. Ikväll på Timbaks viltliv. Sökandet efter den rådande orkanen. Orkanen? Orsi, det heter det. Inte orkan. Säg vad ni heter. Oj, jag heter Ben Tennyson. Och min klocka kan förvandla mig till 10 aliens. Klockan här. Jag vet hur sådana här dockisopor fungerar. Ditt psykologitjafs funkar inte på mig, gosse. Ja, jag heter Max och jag är deras farfar. Jag har tagit med mina barnbarn på semester hela sommaren. Någon gång måste jag väl ta med dem hem igen. Ah, visst. Tennysons. Det är mina gamla vänner som evigheter tillbaka. Ja. Tim, varför är du här? Haha, av samma anledning som du, min gosse. Den stinkande blomman såklart. Jag har rest omkring och riskerat livet och filmat intressanta saker till mitt nya program. Jag har lämnat hjältelivet. Varför vara hjälte när man kan vara stjärna? Så du har bytt till ett medium där du kan ljuga hur du vill? Va? Lite integritet, tack. Jag tänker plocka blomman till min privata samling. Det blir bra för ratingen. Det får du inte. Det är en utrotningshotad växt. Hallå, The Cooper, du spelar fortfarande in, va? Okej, bra. Ni kan inte stoppa mig från att hitta blomman först. Psh, du kan ju försöka att komma före oss. Just det, jag fick precis en bombastisk idé som ni kommer att älska. Cooper, ta bort kameran från mitt ansikte. Bland det sällsyntaste man kan se i Okefenoketräsket är den blommande rådande orkidén. Vem kommer åt den först innan den slår ut? Lille Benjamin och jag är här. Orkidén finns någonstans långt inne i träsket. Vi måste övervinna besvärliga omständigheter för att avgöra vem som når blomman först. Hoppas att Ben överlever. Är han en pojke eller en man? Ni får snart veta i den första extrema överlevnadstävlingsdokusåpan som både världen och ni skådat. Vem kommer att vinna? Det här sänds inte, va? Kameradrönaren är klar att flyga, pojkar. 3, 2, 1... Vänta! Det är orättvist. En vuxen mot en 10-åring. Jag tänker bli en alien för att bli jämnare. Va? Härligt. Det vill jag verkligen se. Cooper, vad gör du? Filma inte mig. Du kommer att vilja ha en närbild på det här. Det kommer att bli det coolaste som ni någonsin får se. Det är hjältedags. Det börjar med att Ben sprang på en utomjordisk grej. Ja, filmar ni allt det här? Stark som en oxe och klok förstås. Kaxi mot skurkar som bara slåss. Rymden och monster kan lägga ner. För nu så kommer grabben som ska spöa er. Bens alien-transformationer. Jag tror att Ben tycker att det ser coolare ut än vad det är. Han är Ben Tennyson!